Hans kaffekoppar fanns i många svenska hem på 50- och 60-talen. Och nu har Stig Lindbergs lekfulla design fått en renässans. I sommar ställs hans föremål ut på Dunkers kulturhus i Helsingborg. HD.se fick en guidad tur genom utställningen av Stig Lindbergs son Lars. Ja, när vi hörde att utställningen skulle komma hit till Helsingborg så tyckte jag att det skulle vara roligt att ge en liten extra krydda åt den. Så därför har vi i familjen lånat ut två skulpturer som vi, eller jag vet, det är den första och den sista skulpturen han gjorde. Det första är ett huvud där utav min mamma gjort 1937 som antagligen är ett elevarbete på Konstfackskolan som han gjorde. Och bredvid den sista som aldrig blev fullbordad för han dog 1982, utan min syster Marita har då glaserat och bränt den. Så på ett sätt är det här det första och det sista han gjorde, och resten av utställningen är vad som hände där emellan. Ja, det här är en av mina favoritmontrar på den här utställningen. Det är barnserviser och bokillustrationer, och för mig är det verkligen min egen barndom. Jag åt min frukost på de här tallrikarna och jag sparade mina femöringar i de här sparbössorna. Så att det är verkligen som ett steg tillbaka till barndomen nästan. Den här montern tycker jag visar väldigt mycket på hans mångfald. Det är allt ifrån till exempel servisen som står där. Men det är, han har jobbat med så mycket, inte bara serviser och porslin. Det är en tv-apparat, det är en radioapparat, spelkort, framförallt tygerna som nu har börjat nyproduceras också. Så att, jag brukar säga så att jag tror att det enda som jag vet att han inte har designat, det är en bil. Men hade han gjort det, då hade det blivit en sjuhelsikes bil. Ja, det är ju ett samarbete med Nationalmuseum i Stockholm. Och det var ju så att Nationalmuseum visade utställningen förra sommaren och fram nu till februari. Och frågade om Dunkers kultur var intresserad av att ta över utställningen, och som är en av de stora konstitutionerna i landet. Och det känns oerhört roligt. Och vi har fått hit föremålen. Det som ingick var då samlingarna, alltså de här över 350 föremål som visas här, Stig Lindbergs produktion. Och vi har sen paketerat om den och gjort det till en helt ny utställning. Ny formgivning, vi har utökat med fotografier, vi har utökat med mycket film och vi har utökat med olika aktiviteter och så. Och gjort det i samarbete både med familjen och Naturmuseum. Och det känns oerhört roligt och glädje, för Stig Lindberg är verkligen glädje och humor och smarthet. Så att, och en oerhört rikedom. Så det har varit ett fantastiskt roligt projekt att jobba med. Ja, man vanligtvis förknippar med Stig Lindberg är vardagsporslinet och kaffekopparna och sådär. Men det finns andra sidor av hans konstnärskap också som du lyfter fram. Kan du berätta lite grann om dem? Ja, som du sa, säger han ju en av de stora i och med att han jobbade på Gustavsbergs porslinsfabrik under både 40-, 50- och 60-talet, även ända till sin död faktiskt var han kopplad dit. Så är han ju känd för många för de här alltså vackrare vardagsvaran för folkhemmet och folkhemsporslinet och det som är massproducerat, om man säger. Kopparna Berceau och Salix som han har druckit kaffe hemma hos farmor och så. Många känner också till honom för hans illustrationer tillsammans med Lena Telsing, Krakel Spektakel, Musikbussen. Men sen så, när man tittar på hela hans material, det är så oerhört rikt och han har jobbat i nästan alla material går att jobba i, emalj, tyger, han har gjort tv-apparater, han har gjort kortlekar, han har designat sparbössor till Handelsbanken, han har jobbat med skulpturer och målningar, så att han är en oerhört rik konstnär. Dels hade ju familjen ett sommarhus i Domsten, sommargården, så att familjen var ju väldigt mycket här, Stig Lindberg och Gunnel och deras tre barn i trakterna. Och sen så var det ju så också att han var en av de stora formgivarna på H55, Helsingborgsutställningen som var här i Norra Hamnen. Och där var han ju med och bland annat gjorde de här fina souvenirerna i Domino-serien lanserades då som en del av vad som souvenir på H55 och som är väldigt eftertraktade idag ju.